Hej, nu har vi precis avslutat regionfullmäktige den sista september 2024 och septembersammanträdet fokuserar ju mycket på delårsbokslutet som har varit här den 31 juli. Och det är klart att det blev en lång och utdragen debatt kring ärendena, men vi kom fram till att det är rätt redovisat och att det är bra underlag för att vi ska kunna göra en fortsatt bra budget för 2025. Så nu pågår arbetet med det fram till november när det ska tas i fullmäktige. När vi återigen debatterar de viktigaste besluten som vi har, nämligen ekonomin i regionen. Utöver det så har vi tagit några investeringsbeslut och några valärenden som ni kan läsa i handlingarna. Tack för mig!